Så här på Cyberfoto Expo så passar jag på att hugga Sebastian Vivallius. Som har med sig en present, tänkte jag säga. Men du har med dig en kompis. Ja, precis. Berätta om RX105. Det här är jätteroligt, för vi var faktiskt och fick se den för första gången igår faktiskt, ja. I London. Och efter mycket tjat så fick jag ta med mig en till Sverige och till Umeå. Så det är Europapremiär skulle jag säga i Umeå idag. Ja, härligt. Så det känns jättekul. Det här kan man ju tycka ser ut som en vanlig RX100 Mark IV. Som är en fantastisk produkt. Det ser typ ut som en vanlig RX100. Jag tror att det enda du kan se skillnad på är att vi har ett liten, en femma här, ett V istället för en 1V som det står på fyran. Ja, just. Men när man börjar kolla på vad som är inne i den här kameran, vad den faktiskt levererar, så är det ganska otroligt. Mm. Här har vi en kamera som alltså klarar av att leverera 24 bilder i sekunden med kontinuerlig autofokus i fasmätande typ. Precis som den vi ser i systemkameror. Mm. Så att, otroligt imponerande. Dessutom har vi lyckats tack vare en ny typ av processor bygga in dubbelt så lång slow motion inspelning för de som tycker att den funktionen har varit rolig. Bygger vidare på det. Men om vi jämför mot en kamera som finns nu, kommer den ge bättre bilder? De facto är att den här processorn möjliggör dessutom bättre bildkvalitet. Jag har sett lite bildexempel på bättre brusreducering, kanske en aning bättre dynamik när vi pratar råformatet. Ja. Så att, faktum är att man inte bara har brytt sig om att lägga på ballare funktioner. Man har brytt sig om att fintrimma bildkvaliteten för att göra det här kameran till det absolut bästa. Ja, just det. Men när det gäller hastigheten, jag bara provade lite snabbt. Det är ju ganska imponerande. Ska se om det hörs någonting. Håll in knappen, för det är det som är häftigt också. Att inte nog med att det är väldigt snabbt. Den här kameran har en buffer på över 150 filer i råformat. Så att om vi kör igång nu och får se hur mycket buffern... Sex sekunder blir en pinsam tystnad, kan man säga. Det känns det är liksom... faktiskt lite pinsamt. Så ska den sluta snart liksom. Så att det är ganska imponerande att så höra. Så egentligen rå, 24 bilder per sekund. 315 autofokuspunkter i fasmätande typ. Och den exponerar också mellan varje bild. Den exponerar och den autofokuserar mellan varje bild. Det här låter ju rätt häftigt. Och det är ju väldigt häftigt. Ja. Frågan är... Kommer en kund liksom kunna utnyttja det här, en vanlig kund som köper kamera? Eller ska man välja en RX103-4? Ja, vi diskuterade det här faktiskt när jag var iväg igår och hade mycket intressanta diskussioner med fotohandlare och sådär. 24 bilder, 24 moment i varje sekund, det gör ju att med en bra autofokus gör att väldigt många blir ju bra fotografer som kan plocka ut den här ögonblicksbilden ur i sin vanliga vardag. Ja. Jag tror det är det man missar många gånger. Man har en kompaktkamera, den kan ta 10 bilder i sekunden, men 8 av dem är oskarpa. Då tar den ju bara 2 bilder i sekunden. Så man kan ju kort sagt säga att istället för att det här är en kamera för proffsen, så är det för de som inte orkar vara proffs. Dessutom, exakt. Ja. Jag tror vi kan attrahera både de som är proffs och de som faktiskt bara vill ta bra bilder. För att här, den här möjliggör det. Ja. Mm. Sen en annan fråga som vi har fått flera gånger idag. A6500. Ja. Först kommer A6300, riktigt häftig produkt. Mm. Och sen kommer A6500, hur tänkte man där? Det gick ju väldigt snabbt emellan, så många tänkte ju genast att oj, byter de ut den allredan? Men vi försöker att vara noggranna med här att det här är ju en top of the line produkt. Det här är våran nya värsting i APC-serien. Mm. Den kommer kosta nästan 5000 kronor mer. Mm. Och också innehålla en hel del. Vad får man för de 5000? Så att, om man väljer på en 6300, 6500, hur ska man tänka där? Om vi börjar med det här med bilden då, som alltid är det viktigaste, så är det samma där. Vi har byggt in en ny typ av processorteknologi som möjliggör bättre brusreducering och bättre hantering av bild helt enkelt. Så det är bättre bildkvalitet trots samma sensor. Ja, just det. Går vi in på de här smaskiga funktionerna så börjar vi med en femaxlad bildstabilisering. Mm. Det gör ju att vi får 5 steg stabilisering på alla Sony-objektiven som finns att tillgå den här idag. Ja, just det. Dessutom, tack vare den här processorn, så har vi också en buffer som är utökad till 107 bilder i råformat eller över 300 bilder i JPEG. Ja, just det. Så det är en otrolig buffer. Och dessutom, när den buffrar så kan man titta på bilderna samtidigt. Och det är också nytt i de här kamerorna. Direkt när du har tagit 300 bilder i en följd så kan du börja kolla på den första bilden du tog. Mm. Du behöver inte vänta på att den sista av de här 300 ska in på minneskortet. Mm. Så det är också en nytt. Sist men inte minst får vi ju inte glömma att vi faktiskt har byggt en touchskärm. Så numera ska man använda touchskärmen för att zooma in i bilder, för att ställa skärpa. Mm. Och dessutom kan man ställa in vilken del av skärmen som ska lägga skärpan med. Mm. Och det kan du göra även när du tittar i sökaren. Så tittar du i sökaren kan du använda tummen för att ställa vart skärpan ligga. Just det. A99-2an. Ja. Det var ju en överraskning att det kommer en ny med A-mount. Vi har ju pratat om den i våra filmer tidigare. Precis. Men hur har man tänkt det? Kommer A-mount finnas kvar? Vad säger ni?
En jättetuff fråga att ställa. Det känns som riktig bildjournalistik här nu med en sån fråga. Vi tror väldigt mycket på A-Mount-systemet och det här tror jag är vårat kvitto på att A-Mount kommer att leva kvar. Ja. För att en sån här produkt är både dyr att utveckla och dyr att ta fram. Så att det är ingenting man bara gör för att stoppa ett rykte. Utan det här är någonting man har utvecklat under lång tid och som vi tror på är en bra addering till våra totala system. Mm. Men vi märker ju att A7-serien är väldigt populär. Mm. Det är väldigt många av våra kunder som byter till den eller kompletterar med en A7. Ja, vi ser ju inte riktigt samma drag efter A-Mount-kameror längre. Nej. Men är det så att A-Mount är större på vissa marknader? Jag tror inte att det finns någon marknad som sticker ut mer än någon annan så egentligen. Utan vi distanserar oss kanske inte från massan lika mycket med A-Mount som vi gör med E-Mount. Nej. A-Mount ser ut och agerar lite mer som många av de traditionella spegelreflexkamerorna. Mm. Och det gör också att vi har en tuffare marknad där att fightas med. Mm. Så det tror jag är huvudsaken. Vi är ganska ensamma i vår priskategori på spegellöst fullformat. Mm. Så kan man ju säga. Ja. Det är vi ju inte på spegelfullformat. Men jag har en fråga och den tror jag många tittare vill veta svaret på. Så du får gärna titta i kameran. Ja. Kommer det någon fler kamera inom kort? Vi tackar så mycket Sebastian för. Tack Tobias. Så. Hej Stefan. Hej Tobias. Olympus är här idag och visar sina nya produkter. Men det är ju en produkt som saknas. Du har ju EM1 här. Ja. Men inte EM1 Mark II? Nej. Nej. Men berätta om EM1 Mark II, för vi har jättemånga av tittarna som är intresserade av den. Ja, och vi har ju också varit intresserade av den. Jag är ganska ny på jobbet och det är ju, den här produkten är ju den anledningen varför jag började på Olympus. För den här har vi väntat på. Mm. Och det kommer bli jätteroligt att få se reaktionerna när den här då börjar testas ut i verkligheten. För vi har lovat ganska mycket. Ja. Och jag är ganska kaxig och säger att den kommer att prestera det. Har du hunnit prova den själv någonting? Ja, det har jag gjort. Men det är ju ett för sig ex och man fick ju liksom vara lite försiktig och sådana saker. Det var lite limmat här och man fick inte kolla på allting. Nej, just det. Och så var det som det var. Det var ett ex på 50 kollegor liksom, så att man kunde inte göra det man ville göra. Liksom. Nej, jag förstår det. Det fanns ju ett jätteintresse, eller finns egentligen fortfarande runt Olympus system, Micro 4-3 och i synnerhet och EM1 bland våra tittare. Och vad är det som har gjort EM1 så stark, tror du? Vi upplever ju då att den har ju egentligen allt av det bästa. Mm. Men den kanske har saknat den här sista som har gjort att även de mest inbitna då, fotograferna som finns kvar där ute som har det här traditionella systemet har tagit steget över. Men nu med den nya kameran när vi då verkligen liksom lyfter nivån till, alltså inte bara att vi tangerar utan vi verkligen lyfter nivån, så tror vi att man tittar på den här kameran med andra ögon. Men för jag kommer själv ihåg när hela OMD-serien lanserades och EM5 kom, första generationen. Vilken otrolig kraft det var på marknaden och plötsligt så känner vi igen Olympus igen. Yes. Det var ju några tråkigare år här emellan, så att vi är ju jätteglada. Jag tror kunderna är det också. Kommer vi se en fortsättning på det här när det gäller objektiv och systembyggande? Och en annan fråga, vi ser ju plötsligt att ni går in på video på riktigt kan man säga. Mm. Är det också någonting ni kommer bygga vidare på? Alltså, så det jag vet just nu så kommer ju då vara att M1 kommer att adressera fotografi mera än video. Den kommer att ha videofunktionerna. Mm. Sen vet ju inte jag vad som ligger i pipen, eller jag kanske inte riktigt får säga vad som ligger i pipen heller då. När det gäller objektivgrejerna, ja, jag har fått se färdplanen och det är gåshudsmässigt liksom. Det är jätteroligt. Alltså. Så du säger egentligen att Olympus är på väg till en starkare position än de senaste åren? Alla gånger. Alla gånger. Så man ska inte köpa något annat innan man har sett vad ni kommer med? Exakt. Man ska fortfarande vänta och se vad det här är liksom, och åtminstone titta på det. För jag tror att det här blir en som vi kallar det för game changer. Liksom. Att det här blir intressant att se vad som händer på marknaden. Specifikationerna runt hastigheten på kameran, båda är väldigt gott. Mm. Vad är det ni säger, siffrmässigt? Ja, vi säger ju 18 bilder per sekund motivföljande i då full upplösning RAW. Och så säger vi också 60 bilder per sekund om man nu bara ska smattra på, också i RAW. Men då är det inte motivföljande längre? Nej, då är det inte motiv. Då är det. Men 18 och 60? 60, precis. Hur är det möjligt att man har kunnat göra ett så stort kliv? Vi vet inte. Okay. Alltså, det man säger internt, det har ju också varit mycket hushus som det. Liksom. Ja. När vi planerade kameran så sa man liksom att det här blir, planera efter att det blir en presentation. Okej, men vad har vi för spesa? Det vet vi inte, men det blir jättebra. Mm. Och när vi sedan fick höra mer och mer om det, det var bara wow, vad är det sant? Och hur gör man då? Men det går ju rykten om i bolaget liksom, att man har givit tekniker där, liksom, gör vad ni vill.
vet du det, marknad och skotekniska sitta. Mm. Gör vad ni vill, ska vi se vad vi gör. Och så har de fått göra vad de vill. Det här kan vi. Ja. Och under gången så har man under årens lopp så har man lagt på ännu mer funktioner. Och så säger marknad, absolut, vi kör det här. Mm. Och det är ju skithäftigt att man då har. För det har ändå varit stilla, det har varit 4 år sedan vi släppte Metan då. Liksom. Man har ju väntat på det här. Liksom. Och nu gör vi en produkt som inte bara är en liten uppgradering, utan det är ett jättehopp. Ja. Och inte bara mot oss själva, utan mot vad marknaden då just nu har. Och vi har massor av bokningar på den, trots att vi inte har all information och pris och så vidare. Och tittar jag i mina papper så är jag lite orolig över hur vi har planerat också. Okej, men det är jätteroligt. Ja, tycker jag. Kanonkul. Tack för att ni är här på Cyberfoto Expo. Ja, och framförallt jag också säga tack för den här mässan. Jag vet inte om ni har filmat det, men det, är ju, alltså, det har varit en succé. Jag är jätteglad för att vara här också. Ja. Och all heder. Tack. Tjenare Martin. Tjena, tjena. Tack för föreläsningen idag. Tack så mycket. Tack. Väldigt inspirerande. Och jag tror det var många där som var sugen på att börja filma. Jag hoppas det. Det var det som var meningen. Ja, vad bra. Det är många tittare också som fotograferar idag. Och vi märker ju att efterfrågan efter filmprodukter eller filmprylar och kameror som kan filma ökar. Det ökar. Det är... Och du har ju filmat ett tag nu. Absolut. Och du jobbar åt Panasonic. Ja. Mest kanske för att du filmar också då, eller? Ja, det kan man säga. Jag kom ju in på Panasonic för att jag hade varit ambassadör i 6 år. Okej. Okay. Mm. Och den kompetensen är ju ganska viktig att ha liksom, i bolaget. Så att, ja. Så, men Panasonic har ju satsat väldigt mycket på video jämfört med konkurrenterna. Och uttalade modeller egentligen som GH-serien. Precis. Och du kör GH4 förmodligen? Ja, det gör jag. Men du har ju ett, får man säga, monster. Men det, det är ju jätterigg det här. Ja. Berätta, vad är det jag ser? Det du ser här, det är en anamorfisk lins som gör vad att man... Vad betyder det? Anamorfisk lins, det är en optisk företeelse som gör att man kan trycka ihop väldigt mycket mer information på en mindre yta. Okay. Och man gör det bara på den horisontella delen. Yeah. Så att man trycker ihop i sidled, bilden i sidled och behåller höjden. Okay. Och det är något som man började med på 50-talet. Mm. Helt enkelt för att kunna sträcka ut och få en bredare bild på biografen. Mm. Där man var kvar i det här 4:3-formatet på filmrutan liksom, så behövde man stretcha ut den för att få en bredare bioduk. Ja, just det. Men Panasonic har inte så mycket anamorfiska objektiv i sortimentet idag. Nej, det stämmer det. Nej. Det har vi inte ännu i alla fall. Så vad är det du har gjort? Det jag har gjort här är att jag har letat runt lite grann på loppisar och fått tag på en gammal, fin 50mm som har ganska mycket flares. Alltså den är ganska icke-coated. Så. Ja. Och sen har jag monterat på en anamorfisk lins som jag köpt i USA för ungefär 5000 kronor. Okej. Som hör till. Vad är den avsedd till egentligen? Den är avsedd till 16mm filmprojektor. Så det här är till projektorn i sig egentligen, precis. Och inte till kameran? Men den kan inte projicera på en vägg här. Men nej, det blir lite tuffa. Ja. Precis, men man använder den åt andra hållet också då. För att helt enkelt på samma sätt trycka upp bilden. Och sen digitalt kan man sträcka ut den. Ja, just det. Och det kan man göra direkt i den här skärmen. Okej. Så skärm och recorder sitter här bak på GH4. Ja. Som gör att man också då kan spela in 10-bitars 4K-signal här. Ja, just det. Får man kalla det här för överkurs? Det skulle man verkligen kunna kalla det. Så det krävs en hel del jobb för att få ihop den här riggen. Men det visar bara hur bra en GH4 kan vara, eller en Sony-kamera överhuvudtaget. Att, absolut. Att man kan hålla på och leka och laja och få till någonting riktigt häftigt. Ja, det är det som jag gillar så väldigt mycket med och har från början fastnat för. Att man kan bygga modulärt med de här kamerorna. Ja. Man kan sätta dem i någon cage, man kan sätta dem på en stor rigg och på helikoptrar och alltså drönare. Mm. Så det är ett väldigt skalbart system och jag tror det är det som väldigt många filmmakare har fått upp ögonen för. Mm. Till exempel som BBC's Top Gear, man har kört GH4 i mängd. Ja, just det. För att det är så väldigt lätt att montera in dem i bilar, på motorhuvar, ner i däcken till exempel och så. Men ger nog bra kvalitet helt enkelt. Absolut, alltså med den kvaliteten och ett så litet kamerahus blir det väldigt skalbart och modulärt. Men om vi bortser från din monsterrigg och GH4 så har vi en ny modell, FZ2000. Ja, precis. Och du har ju varit i Japan och filmat med den för att göra en demofilm. Och den finns på vår hemsida, på produktsidan och på YouTube-kanalen. När vi såg FZ2000 första gången, var det Fotokina va? Ja, stämmer. Då reagerade vi på priset direkt. Oj, vad dyr den var. Mm. Men sen när man började inse vad det är för någonting... Precis. Så då klarnar det lite grann. Men kan du berätta lite grann med FZ2000? Vem är den ämnad för? Det är ju en väldigt bred kamera som alltså funkar precis lika bra för den som är väldigt entusiastisk på fotosidan. Mm. Eller som jobbar med video, kanske både och. Det finns ju väldigt många fotografer idag som inte riktigt vet var de hör hemma. Det här är en kamera som funkar i fullt ut videoproduktion.
professionellt. Mm. Och du kan också jobba med den som en fullt professionell vanlig, inte systemkamera, men en kompakt som fungerar ungefär som en systemkamera. Det vill säga den är väldigt snabb i autofokus, väldigt snabb på serietagning. Mm. Och den tar högupplösta bilder med väldigt hög dynamik. Ja, just det. Hur stor sensor är det i den? Det är en tum sensor och 20 megapixel. Lite av standard idag. Lite av standard, det är en väldigt känt begrepp. Liksom. Ja. Och optiken är 24-480 mm. Och bländaren är 2,8-4,5. Ja, så att man har ett bra ljusinsläpp på en väldigt stor optik. Så att säga. Mm. En linsuppbyggnad så att säga, som är väldigt gjord för video. När man filmar med den så kan du till exempel trycka på en knapp och få jättemjuk åkning. Okej. Jag har lagt in några riktigt spännande funktioner som är ganska okända än så länge. Att man kan stoppa in en remote, en sån där till exempel Manfrotto eller Varizoom liknande typisk videofjärrkontroll. Ja, just det. För att kunna styra zoomen helt enkelt, zoomlinsen då. Trycker man in en sån vanlig Manfrotto-fjärr och sätter på sitt stativ så kan du även köra zoomen helt mjukt med den. Okay. Och den är byggd helt och hållet i linsen för att jobba väldigt bra med videofunktionen. Okay. Även bländaröppning till exempel öppnas helt mjukt utan några som helst steg. Och sen är filter också. Ändefilter, ja, precis. Ja. Och det är en sån här funktion som många tänker ju säga att det här är jättebra för video. Det är det första man hör liksom. Ja. Men jag skulle säga också lyfta fram det att det är precis lika bra för den som stillbildsfotograferar. Ja, just det. Om du står där vid ett vattenfall och tänker att här skulle jag egentligen ha en lång exponering på en eller två sekunder. Så drar du ner till 125 ISO och slår på upp till 6 stopp i bländarsteg då. Och det gör väldigt, det går att använda till både och egentligen. Absolut, ja. Absolut. Men det, som jag förstår det så är det två fysiska filter. Ja, stämmer. Som är en med två steg motsvarande, en med fyra. Och sen kan man köra båda samtidigt. Helt riktigt. Så det blir 6 steg. Ja, nej, man hör ju saker när man jobbar i den här branschen. Ja, jag förstår det. Ja, men vad roligt. Men då egentligen FZ 2000 är mycket mer, får man säga, potent kamera än vad första anblicken kanske anger. Ja, absolut. Och det som är också bra att förklara med den kameran är att vi vet ju ganska mycket om Geo4. Det är en ganska inarbetad modell på marknaden. Alla känner till liksom spesar och så. Om man tänker sig, det bästa sättet att förklara FZ 2000 ur en filmares perspektiv är att det är en Geo4 med en entumsensor och en videooptimerad lins. Ja, just det. Som du inte kan byta i och för sig då, men som, så det har ju det största möjliga omfånget i den i och för sig. Ja, från precis, början. Precis. Men vad bra. Tack för dina svar, Martin. Tack så mycket. Och tack för idag. Tack så mycket för idag. Tack så mycket. Jag vill säga välkommen till dig, Micke, tack från Profoto. Tack. Så att, eller för att du är här och ställer upp på Cyberfoto Expo i år. Jättekul. Vad tycker du om mässan? Ja, det är första gången vi är här då. Vi började jobba med er för ett halvår sedan och det var en väldigt bra mässa för oss. Härligt, kul. Jo, det är många av våra kunder och tittare som eller är sugna på Profoto. Mm. Det är som sagt, det är nytt för oss och nytt för många av våra kunder. Ja. Grundläggande frågan, varför ska man köpa Profoto? Alltså, vad är huvudargumenten? Ja, jag vet att ni har haft väldigt stor kunder som jobbar mycket ute. Mycket naturfotografer och locationfotografer. Då. Och, Profoto är ett väldigt brett sortiment. Mm. Men det som jag tycker stora intresset var här idag, det är alla portabla grejer. Ja, just det. Jag med mig här nu, det är ju då B2, vår minsta blixt, som är väldigt lite för en sån kraftfull blixt. Då. Och det här har det varit ett stort intresse kring. Mm. Och vad vi brukar säga då det är att det finns ju stort intresse i att ta bilder. Men med ljus och lära sig ljus, då kan man skapa bilder. Ja, just det. Du klart du kan skapa bilder utan det här typen av ljus. Men framförallt så kan du förändra en person i porträtt. Eller du kan ändra liksom looken på bilden genom att behärska ljus. Ja. Det finns ju ganska många varumärken på blixtmarknaden, även om det har, känns som att det har ändå blivit lite färre de senaste åren. Ja. Men Profoto har vi sett har börjat som sticka ut ganska mycket. Vad tror du är skälet? Eller du kanske vet skälet? Ja, alltså, vi vet ju att de här nya produkterna vi har tagit fram har fallit väldigt väl ut. Mm. Och en orsak till varför vi har lyckats så pass bra, det är att vi som bolag är extremt noga med att lyssna på kunder och få feedback. Mm. Och vi var ju först ute med TTL ordentligt på den här typen av produkter. Mm. Så att vi är idag är vi innovativa, vi är först ute då. Och
mycket av vår framgång har vi investerat tillbaks i mer personal, mer ingenjörer som tar fram mer och mer grejer. Och, alltså, jag tänkte på det, de grejerna jag har i montern idag, den äldsta produkten är 3 år gammal. Ja, just det. Och i den här kategorin så är det, ja, det väldigt extremt, färskt egentligen. Extremt, och då är det produkter här som är då någon månad gammal, och bland annat då Sony Remoten som vi har visat. Den säljs inte förrän, och levereras inte förrän i årsskiftet då. Så det är ju extremt mycket nya produkter vi har. Och men vad var det som gjorde att Sony kommer först nu? Av resursskäl kan man säga, så kan vi inte ta ut alla fabrikat parallellt. Det finns inte, utan vi har ett slags prioritetsordning då. Och när vi inkluderar Sony här, nu täcker vi en stor del av marknaden då i behovet då. Men om man idag sitter på konventionella blixtgrejer, vi säger att man har ett systempar blixtar, man kör hemma vid, men man vill utvecklas inom ljussättning, man har blivit sugen på era produkter. Ja. Var ska man börja någonstans? Alltså, det viktigaste är att man börjar med det man har och börjar leka med ljus. Du kan göra fantastiska saker med enkla medel då. Och när man väl kommer igång och börjar jobba mer ordentligt, så tycker jag man ska ta och testa. Framförallt TTL och hur enkelt det är. Och en orsak till varför vi har fått så stort intresse är just att vi har ju nått ut med den här avancerade utrustningen till helt nya kunder. Vi har gjort det enkelt. Du slår på den här remoten på din kamera, du trycker på on. Och sen så härifrån din kamera kan jag då styra. Slå av och slå på ljus, jag kan ändra styrkan. Jag kontrollerar allting från min kamera i kombination med att trycka på de här knapparna och i kombination med att jobba med kamerans blixtkompensation. Alltså enkelheten har gjort att vi har nått många nya kunder. Och det är fler än någonsin som jobbar med ljus och provfoto. Ja, vi märker ju att studieefterfrågan ökar, och det har gjort de senaste åren. Ja. Att det har från att varit lite grann på nedgång faktiskt, i alla fall hos våra kunder, så har vi märkt att det istället har vänt. Ja. Och vi såg idag på föreläsningen om ljussättning så var det praktiskt taget mest besökare på den. Ja. Och mycket inspiration kring det. Så det finns mycket material. När man tittar på provfotosystemet, kommer det hända mycket de kommande åren? Kan du skvallra någonting? Är det under utveckling? Ja, det eller? Kommer inga mer grejer nu. Nej, okej, det är slut. Det är slut. Okej, ja, men då har vi svar på det. Ja. Nej, utan det, jag vet att det tisslas på kontoret om nya produkter. Det kommer absolut komma mer grejer. Och det är produkter som stödjer de här grejerna. Ja, just det. Det är ingenting som kommer ersättas de här grejerna. Utan produktcykeln är väl normalt sett 10 år för våra produkter. På kamerasidan så är det kanske halvår, ett år tills nästa modell kommer, och så lever de produkterna ihop parallellt kanske 1-2 år, så det är slut. Det går väldigt fort på kamerasidan, medan på blixtsidan så är det inte lika snabb teknologibyte. Vad bra. Är det någonting annat du vill tillägga? Nej, men det var väldigt trevligt att vara här. Det var jättekul att träffa alla era kunder. Ja, härligt. Tack för att du är här, Micke.